Hej. Ja, nu jävlar har vi fixat till oss, för nu ska vi ner till guldpriset då. Där de ska dela ut feta priser och det är middag och det är flera hundra personer som sitter där och ska käka värsta middagen. Och sen ska jag köra lite på scenen där och bara laja runt lite, men annars snubbe han ska halka upp där och bara och låtsas vara ett fylla. Ni kommer få se det sen, det är ganska spårat, men det kommer bli kul. Nej. Assassin's Creed. Fuck me bro. Okej, vi ska in dit. Här borta. Här är det fest. Jimmy ska komma och crasha den med sin bike. Ja, vi tänkte sticka ner. Ta en sigla med hojen. Mm. Ja. Vi ska dra nu. Men, vi ska dra nu. Okej, hej då. Vi ska åka lite hoj. Vi ska åka hoj mitt i natten. Vi ska dra, fattar du? Jag lovar att ni får ja, tack för idag då. Ska vi åka hoj nu? Ja, bra jobbat. Puss och kram, Thomas. På tro. Ha det bra. Ha det bra, Thomas. Hej då. Kan inte du berätta ditt vintrick här? Så här är det. Du snurrar på glaset. Så här. Sen tar du upp det. Ser man att det blir en kant längst upp här så här runt hela. Och desto saktare det rinner ner, desto finare är vinet. Sen tar du bara... en riktigt fin druva känner man direkt där. Som schysst doft liksom. Kryddig. Hur fan vad gott det luktar. Så ska jag göra. Visa Jocke. Filma Jocke. Det finns ingenting som är bättre än att kröka, äta på fritt, knulla brudar och köra cross. Woo! Fattar ni det? Jocke, älskar du McDonald's här? Ja. Gillar du så mycket att du skulle kunna lägga en pommes på axeln och bara låta den ligga där för att du känner doften av det? Va? Det är sant. Alltså den här gropen är den finaste gropen jag har sett. Alltså jag önskar faktiskt att jag hade KTM-en med mig nu. Alltså kolla den. Den fucking gropen där alltså. Woo! Nej!
Jag har köpt nya kallningar. Ja, jag var tvungen, jag har inga kalsonger på mig. Inga kalsonger på dig. Fan. Jag tänkte det blir så jävla oskönt i... Nej, du repar biken. Nej! Åh, du repar hojen, Jimmy. Vad fan gör du? Vad hänt? Har du fått punka? Punka på hojen. Jag tror det var när jag körde upp den där järnbalken där nere. Ja. Vilket däck bak eller? Det var ändå bra, vi ska byta däck och grejer. Ja, fy fan. Ja. Woo! Candyland! Bara godis. Jag älskar Candyland. Roll. Nu ska vi köra igenom den här jävla butiken och göra den episkaste, fetaste filmen ever. Den ska gå viral. Så det gäller att du filmar och tänker kreativt. Okej? Ja, ska försöka. Fan vad gott med godis. Hej, okej! Fet brush. Brush. Bra kört. Blir det nice video eller? Ja, det är bra. Hur bra det? Det blir skitbra. Blir det nice eller? Ja, super. Hur tungt är det? Brush. Bra. Okej, nu är jag, Jocke och Jimmy. Vi är på Öland. Och Jocke ska köra sin Husqvarna. Jimmy ska köra sin CRF. Och jag ska få låna en KTM 300. Och så ska vi ut köra lite enduro. Det kommer bli riktigt fett. Ja. Du är bara köra skog. Det är fan andra gången. Du sitter där ute, tror jag. Shit, vad fint ni har gjort det. Oj, oj, oj. Gillar du mat väldigt mycket, eller? Alltså, du är så glad när du äter, va? Jag älskar mat. Kross och mat. Hur fan livet? Jag känner mig så bra. Jocke, för fan. Ja. Thank you.
man måste ju se alltså, det är, vi filmar sen, men det är bara havet bredvid havet, och det är helt galet och alla har fastnat och du är helt blöt. Alltså jag är så blöt. Mina fötter, alltså jag är dyngsur alltså. De här fötterna är riktigt så. Det är bara riktigt gojs. Nu måste jag fan, jag precis. Riktigt jävla gojs. En hund. Ja. Ja. Ja, de här två. Jag måste ha mig för att jag får oss här. Plask, plask. Jag känner just nu. Jag känner lite mina fötter om vi säger så. Oh, här kan jag hänga en liten stund. Ja. Upp med fötterna lite till då. Så ja. Nej, då måste jag ju bara fråga här då. Gick det bra för stadsborna eller? Ja, det gick jättebra. Det var väldigt bra förhållanden idag. Det var det? Det var enkla och fina förhållanden. Så du påstår helt enkelt att hade det varit jobbigare förhållanden så hade det varit rökta? Det sa jag inte. Men det var ju tänkte så. Perfekta, fina, roliga förhållanden. Ja, nej, det var helt fantastiskt. Tack. Jimmy! Ja? Hur mår du? Jag mår bra. Jag är lite frusen om fötterna, men det var jävligt kul. Är du blöt eller? Dunjacka på nu. Nu är du dunjacka på. Ja, härligt. Har du kört igenom det förut? Nej. Nej. Det var då jag körde vilse. Ja. Jävla Jocke och Otto. Jag bara ångrar om honom. Ja, shit. Satan vad du ryker. Ja. Sluta. Ha, adjö Tom. Adjö Josef. Tack, tack för det här. Det har varit fantastiskt. Adjö. Ja. Tack för det, tack för det.